nyårshikes i samarbete med Svenska Postkodlotteriet. Chip och hikes. Har ni varit med om att ni har kommit upp på ett kalas och så precis när ni har fått första drinken så har ni snavat till och så skvätter det plötsligt på fina mattan. Förtvivlad, tänker man. Hela festen är förstörd. Vad kostar detta? Då finns det ju idéer. Det finns tips. Man springer fram till barskåpet, hämtar vit sprit och så slår man på det och badar ner i fläcken rikligt. Ni ser att det löser upp och sen när ni har löst det, då tar ni vatten och slår ni på rikligt med vatten så att det liksom sköljs bort ifrån mattan. Rikligt med vatten. Sen får man försöka torka upp där och kan man fortsätta festen. Och allt man behöver vänta på är att det ska torka ordentligt. Förse er med hajkissar. Det behöver man alltid. Och det finns många och alla är med. Hej!